Hej! I den här videon ska jag prata lite om primtal. Det här kommer alltså från boken Formula 8. Och den har ni som går i matematik 3 på Xlearn. Och det finns här under kapitel 1 mönster och vårt talsystem. Och om vi går in på den sidan så kommer vi till spår 2 här, uppgift 1065 till 1075. Och det är ju en liten överkursdel kan man säga i den här boken så det kan ju intressera många fler än de som bara läser eh, matematik 3. Om ni har boken hemma så är det på sidan 19 och sidan 20. Okej, okay, då ska vi börja med att förklara vad primtal är för någonting. Alla tal större än 1 är antingen primtal eller sammansatta tal. Om jag skriver upp talet 2 här. Kan jag dela upp det på något sätt så att två andra tal gånger varandra blir det här? Nej, det kan jag inte, så 2 är ett primtal. 3, är det ett primtal? Ja, det går heller inte att dela upp på något sätt, men om vi tittar på talet 4 så är det samma sak som 2 gånger 2. Så det här 4 är inte ett primtal, utan det är det som man kallar sammansatt tal. Alltså, man kan hitta två andra tal som multiplicerat med varandra blir det talet vi frågar efter. Om vi tittar på 5 så kan vi inte dela upp det i något. Om vi tittar på 6 dock, så är ju 6 2 gånger 3. Så det här är ett sammansatt tal. 7, det kan vi inte dela upp, så det är ett primtal. 8, ja det vet vi ju att det är 4 gånger 2. Och om vi tittar på 4 här uppe så ser vi att det här är ju också samma sak som 2 gånger 2 gånger 2. Så det är ju ett tal som är sammansatt av 3 primtalsfaktorer. Om vi tittar på 9, ja det vet vi att det är 3 gånger 3. Om vi tittar på 10, ja det är 2 gånger 5. Och här är ju både 2 ett primtal och 5 ett primtal. 11 kan vi inte dela upp på något sätt så det är ett primtal. 12 däremot, det är ju 4 gånger 3. Men eftersom vi ser 4 här, det är 2 gånger 2, så är ju 12 2 gånger 2 gånger 3. Och 13, eh, det är tyvärr ett primtal. 14 är lika med 2 gånger 7. 15 är 3 gånger 5, så det är inte heller ett primtal. 16, ja det är 8 gånger 2. Men som vi sett tidigare här så har vi ju att 8 är 2 gånger 2 gånger 2 gånger och så 2 igen så får vi 16. 17, det är faktiskt ett primtal. 18, det vet vi att det är 6 gånger 3. Så vi kan skriva det som 3 gånger 2 gånger 3. Det spelar ju egentligen ingen roll. Vi kunde lika gärna skriva det som 3 gånger 3 gånger 2 eller 2 gånger 3 gånger 3. Vilken ordning faktorer kommer i när man multiplicerar har ju egentligen ingen betydelse. Det blir samma resultat ändå. 19, det kan vi inte dela upp på något fint sätt. 20 däremot, det är ju 2 gånger 10. Om vi tittar här uppe så får vi att det är samma sak som 2 gånger 2 gånger 5. Och 21, det är 3 gånger 7. 22, ja det är 2 gånger 11. Så om vi tittar på de här talen så ser vi att vi har det här talet, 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 det här talet. Det, här talet. det var väl alla ja. De här talen är primtal och alla andra tal här är sammansatta tal. Och det intressanta är att alla sammansatta tal kan skrivas som en produkt av två eller flera primtal. Nu ska vi också säga så här att det är klart att det går att dela 7 med 2 till exempel. Man brukar ju säga att 7 är inte är delbart men det är klart att det går att dela 7 på 2. Men då får vi 3,5 som bekant. Och när vi pratar om primtal och så vidare så pratar vi bara om hela tal hela tiden. Vi, vi blandar inte in det som har med decimaltal eller bråk. Utan här pratar vi bara om heltal. Så det är därför vi säger att 7 är inte delbart med någonting. Om man gillar att tänka på matematik ur ett rent visuellt perspektiv kan vi ju titta på till exempel talet 6 som vi kan faktiskt dela upp i två stycken fina högar. Vi skulle kunna skriva så här. Det här talet betyder ju egentligen två stycken gånger tre och talet 6 är ju ett sammansatt tal av två och tre. Vi kan dela upp talet 6 tre högar med vardera två. Tre högar med vardera, med vardera två saker i. Men ett tal som 5, där kan vi inte hitta någon möjlighet. Alltså om vi försöker dela upp det i två högar, och då får vi 1, 2, 3, 4, 5. Det går inte jämnt ut. Om vi försöker med 3, då får vi 1, 2, 3, 4, 5. Det fungerar inte heller. Om vi försöker med 1, 2, 3, 4, ja, där. Det, det blir inte några jämna högar. Det enda som är möjligt är att dela upp, och då får vi... Fem högar med en i varje. Eller vi skulle också kunna göra en enda hög med fem stycken. Om man gillar att tänka på matematik rent visuellt så kan ju det här vara en hjälp. Att, att försöka dela upp det i, vad ska vi säga, snygga högar. Så att det går jämnt ut. Det är bara det sammansatta tal som går. Medan primtal som fem. Man kan inte fördela ett tal som fem i mindre högar än att det blir fem stycken höga med en i varje eller en hög med fem i den högen. Men jämfört med sex så har vi två högar med vardera tre eller tre högar med vardera två. Om vi tittar på en lista med primtal igen och här har jag ringat in alla primtal med en grön ring. Då kan man fråga sig, finns det något mönster här i? Det, det verkar hoppa lite fram och tillbaka. Finns det något mönster här egentligen? Ja, det är en fråga som har fascinerat eh, matematiker i närmare 3000 år. Eh, redan grekerna kom på att det finns oändligt många primtal. Men att hitta ett exakt mönster som alltid ger nästa primtal, det är en fråga som inte är löst än helt enkelt. Grekerna visste som sagt att det fanns oändligt många primtal, men för att visa det så behöver vi lite universitetsmatte istället. Finns det då någon praktisk användning av primtal? Ja, det finns det nästan all kryptering, det vill säga att skicka meddelanden mellan varandra i dagsläget främst över internet. Så kan man så att säga gömma information i en produkt av två jättestora primtal. Och det är bara de som vet primtalen som kan lösa ut den här informationen. Att försöka dela upp det här sammansatta talet skulle ta flera år även för den snabbaste datorn idag. Så det finns praktisk användning för det här. Men det skulle kräva universitetsmatematik för att förklara närmare. Okej, okay, vi tittar på uppgifterna som kommer i boken. Om vi tittar på första uppgiften 1065 Skriv ner alla primtalen upp till 50. Och I boken får vi ingen lista över primtal. Utan vi får helt enkelt söka upp den själva. Och det har jag redan gjort på nätet här. Man kan söka efter lista över primtal. Och då får vi upp de första primtalen här. Det är ju en hel del som listas här på Wikipedia. Det är de första här. Som jag sagt tidigare så finns det oändligt många primtal. Här vi har 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 och så vidare. Och egentligen behöver vi bara kopiera de här ända upp till 47 då. Eftersom vi skulle ha alla primtal upp till 50. Sen 1066. Två primtal ligger mellan 60 och 70. Beräkna deras summa och differens. Okej, två primtal ligger mellan 60 och 70. Vilka kan det vara? Ja, 59 har vi här och 71 har vi här. Det måste vara 61 och 67. Så skulle vi beräkna summan och differensen. Summan, det är ju addition, alltså plus. Så 61 plus 67 det blir 128 och sen skulle vi ta differensen, det vill säga minus. Jag skulle kunna ta 67 minus 61 och då får vi 6 som svar. Differensen blir 6. Det här svaret står i facit i boken, men de har egentligen inte tänkt på att man skulle kunna skriva så här också, 61 minus 67 och då får man minus 6 istället, så att båda de här svaren var rätt. 1067 vilket tvåsiffrigt heltal som är delbart med 8 har ett primtal både före och efter sig? Ja, Okej, okay. tvåsiffriga heltal som är delbart med 8, vad betyder det? Tal som har två siffror som kan delas med 8 och det är ju samma sak som åttans multiplikationstabell. Vi kan ta 8 gånger 2 är lika med 16. 8 gånger 3 är lika med 24. 8 gånger 4 är lika med 36. Ja, jag fortsätter att skriva upp de här. 36 40 48 56 64 72 Sen 8 gånger 10, det är ju 80. Men vi skulle kunna fortsätta med 8 gånger 11. Det är 88. 8 gånger 12 är 96. Men sen har vi 8 gånger 13. Det är 104. Så det är bara de här talen vi, ska, vi är intresserade av. Och då om vi går tillbaka till uppgiften. Så skulle vi hitta ett tvåsiffrigt heltal som är delbart med 8 har ett primtal både före och efter sig. Ja, då får vi helt enkelt titta på alla de här 16, 24, 36, 40 och så vidare. Om vi går in på den listan som vi hade här med de första primtalen. Så ser vi faktiskt att 72 som vi hade här, alltså 8 gånger 9, det ligger... 72 ligger mellan 71 och 73. Så frågan från början var ju vilket tvåsiffrigt heltal som delbart med åtta har ett primtal både före och efter sig. och Om vi tittar i den här listan så är det bara helt enkelt 72 som ligger här, det vill säga 8 gånger 9. Så det är 72 som ligger mellan 71 och 73. Det finns inget annat tvåsiffrigt tal delbart med åtta. Vi tittar på nästa uppgift. Vilket av talen i cirkeln kan inte vara ett primtal? Här har jag skrivit av talen som... Nu gäller det att komma ihåg Lite regler här. Vi kan börja med talet 195. Jag vet att alla tal som slutar på 5 är delbara med 5. Om jag delar det med 5 så får vi 39, för 39 gånger 5 det är 195. Om vi tittar på det här talet 633 så finns det en annan regel som säger att om siffersumman av de här är delbart med 3 så är även det hela talet delbart med 3. Och siffersumman blir ju 6 plus 3 plus 3. Och 6 plus 3 plus 3 är det 12. Så därför måste hela talet vara delbart med 3 också. Och delar jag det med 3 så får jag talet 211. Så 633 kan inte vara ett primtal. 512 här nere. Ja, slutade på en två så är det ju faktiskt ett jämnt tal och då måste det vara delbart för 2. Så tar jag 512 delat på 2 så får jag 256. Och 256 gånger 2 är 512 så 512 kan inte vara ett primtal. Om vi tittar på 103 och 197 så skulle vi behöva testa en massa tal för att se om det är jämnt delbart med det. Om jag går in över listan över primtal så ser jag att 103 och 197 finns med i den här listan och de måste därför vara primtal. 1069. Två primtals vars differens är två kallas primtalstvillingar. Talen 19 och 17 är exempel på primtalstvillingar. Vilka andra primtalstvillingar finns det bland talen upp till 100? Om jag tittar här på en lista med de prymtals upp till 100. Så det visar sig att 3 och 5 de skiljer sig 2. 5 och 7 skiljer sig 2 emellan. 11 och 13 skiljer sig 2 emellan. 17 och 19 skiljer sig 2 emellan. 23, 29, 31, 37. Ja, inte de. Men 41 och 43 där skiljer sig med 2. 41, 42, 43. 47, 53, 59 och 61. Ja, 59 och 61. Skillnaden 2. 67, 71, 73. Ja, där har vi också skillnaden. 2, 79, 83, 89, 97 och 101 är ju större än 100. Så att det är de här tvillingarna som finns. Det är alltså 3 och 5, 5 och 7, 11 och 13, 17 och 19, 41 och 43, 59, 61 och 71, 73. På uppgift 1070 här sen så ser vi på internet finns mycket information om primtal. Välj och redovisa sådant du tycker verkar intressant. Ja, som jag sa in, i inledningen så används ju primtal när det gäller kryptering och RSA är väl den vanligaste krypteringsmetoden som används. Rivest, Shamir och Adelman, det är tre personer som upptäckte den här på 1970-talet. Och här i den här krypteringen så använder man som det står här, väl först slumpmässigt två olika stora primtal P och Q. Och sen hur man använder det här för att kryptera information, det kan man läsa väldigt mycket om. Men där det här skulle vara ett exempel på vad man kan lämna in på uppgiften 1070. 1071 gör ett faktorträd eller visar på annat sätt vilka primfaktorerna är till talen 36, 60, 180 och 512. I boken så står det lite om det här som kallas faktorträd. Det vill säga man kan dela upp 36. Det, det minns ju från sexans tabell att det är 6 gånger 6. Jag kan skriva upp det så här 6 gånger 6. Men 6 i sin tur är ju eh, ett sammansatt tal som består av 2 och 3. Så jag kan skriva upp det på det här sättet. 6, det här är ju samma sak. 2 och 3. Så Ja, I slutändan kan jag skriva att 36, det är ju 2 gånger 3 gånger 2 gånger 3. 2 gånger 3, det blir 6. 6 gånger 2, det blir 12. 12 gånger 3, det blir 36. Det spelar ju egentligen ingen roll vilken ordning jag tar det här i. Men så här kan man dela upp det som ett faktorträd. 60 i sin tur, det är ju 6 gånger 10. Och 6 vet vi att det kan delas upp i 2 och 3. 2 gånger 3 är 6. 10, ja det vet jag att det är 2 gånger 5. Så 2 gånger 5 är lika med 10. 6 gånger 10 är lika med 60. Så vi kan skriva alltså 60 är lika med 2 gånger 3 gånger 2 gånger 5. Ja, fyra printfaktorer. 180, hur ska vi dela upp det? Jo, 18. Det kommer jag ihåg från multiplikationstabellen, att 3 gånger 6 är lika med 18. Det betyder ju att 180 måste vara lika med 3 gånger 60. Vi skulle kunna dela upp det här i 3 gånger 60. Och 60 är vi faktiskt, har vi ju redan delat upp, så det kan vi ju bara kopiera här. Så att 60 är 2 gånger 3 gånger 2 gånger 5. Så om jag ska skriva det här talet så får jag alltså att 180 är lika med 3 gånger 2 gånger 3 gånger 2 gånger 5. Det har fem stycken primtalsfaktorer och det är ett sammansatt tal av fem stycken primtalsfaktorer. 3 kan jag inte dela upp på något annat sätt. 252 är lite knepigare. Siffersumman av 252, alltså 2 plus 5 plus 2 är lika med 9. Och då vet jag att det går att dela med 3. 252 delat på 3, det är faktiskt 84 här. Så 3 gånger 84, det är 252. Alltså 252 delat på 3 är 84. 84 kan jag dela upp på 2 gånger 42. 42 kan jag dela upp som 2 gånger 21. Och 21, det minns jag sedan tidigare, är 3 gånger 7. Nu har jag alla primtalsfaktorer här, så nu kan jag skriva in att 252 är lika med 3 gånger 2 gånger 2 gånger 3 gånger 7. Ett sammansatt tal om fem stycken primtalsfaktorer. 1072 då ska vi dela upp de här talen i primfaktorer istället. Titta 51. Vi kan ta 5 plus 1 är lika med 6. Då vet vi att 51 går att dela med 3. Och då blir det alltså en primtalsfaktor är 3 och den andra är 17. Är samma sak som 3 gånger 17. De här är mycket svårare än vad vi hade tidigare. 57. Ja siffersumman här 5 plus 7 det är lika med 12. Så här har vi också. Eh, vi kan dela upp i 3. Så vi delar upp det 3 gånger 19 är lika med 57. 91 Ja, 9 plus 1 är 10. Det går inte att dela med 3. Och jag har testat det här lite tidigare. Och 7 gånger 13, det är lika med 91. 143, det är inte heller speciellt enkelt. Jag fick testa med olika tal och kom fram till att det är samma sak som 11 gånger 13. Så det visar sig att det är inte helt trivialt. Det är inte helt enkelt att dela upp ett tal i olika primtal. Eller att ens avgöra om det är ett plintal överhuvudtaget. 1073, vilket är det minsta talet som är delbart med alla talen i cirkeln? Då får vi nästan ta varje tal och dela upp det i plintalsfaktorer. 18, kommer jag ihåg sen tidigare, det är 2 gånger 3 gånger 3. Eftersom 6 gånger 3 är lika med 18. 12, ja det är 2 gånger 2 gånger 3. Eftersom 4 gånger 3 är 12. 20 i sin tur, det är 2 gånger 2 gånger 5, eftersom 2 gånger 5 är 10 och 10 gånger 2 är lika med 20. Och 24, det är ju 4 gånger 6 och 4 det är 2 gånger 2 och 6 det är 2 gånger 3. Jag har ringat in tvåor här och det är ju det talet som är, det minsta talet som är delbart med alla talen i cirkeln. Tar jag 18 delat med 2 så får jag 9, 12 delat med 2 får jag 6, 20 delat med 2 får jag 10 och 24 delat med 2 får jag 12. Så genom att dela upp det i primtalsfaktorer så kan jag se att det finns en gemensam två bland alla de här talen. Och därför är det det minsta talet som är delbart med alla talen i cirkeln. Uppgift 1074 så står det talen i rutorna är produkten av primtalen som ska stå i cirklarna på ömsesidor sidor om rutan. Vilka primtal ska stå i cirklarna? Ja det här är ju en lite klurig uppgift. Vad är det de menar egentligen? Jo det de menar är att det talet som ska stå här Multiplicerat med det talet som ska stå här, ska bli 15. Och det talet som står här multiplicerat med det talet ska bli 35. Och det talet och det talet multiplicerat med varandra ska bli 21. Och hur ska vi lösa det här då? Jo, jag ser här att 15 går att dela på 5 och 35 går att dela på 5. Så därför måste 5 vara en gemensam primtalsfaktor till de här talen. Så man skriver en femma där. 15 delat på 5, det är 3. Så 3 gånger 5 blir ju 15. Och 35 delat på 5, det blir ju 7. Så 7 gånger 5 är 35. Och stämmer det här då? 7 gånger 3, ja det är 21. Så att nu har vi löst den uppgiften. Vi får titta på nästa uppgift här. Här är det också så att de här två talen ser jag är delbart med 5 eftersom de slutar på 5. Så jag skriver en femma här. Och så tittar jag här. 5 gånger något tal ska bli 35. Ja, 5 gånger 7 måste bli 35, 65 då? 5 gånger 13 det är lika med 65 eftersom 10 gånger 5 det är 50 och så 3 gånger 5 det är 15. Så 13 gånger 5 måste bli 65. Och 7 gånger 13 här. Ja 7 gånger 10 det är ju 70 och 3 gånger 7 det är 21. Så 70 plus 21 det blir ju 91 så nu har vi löst den uppgiften också. Sen på sista uppgiften här ser jag att 85 och 55 det är också delbart med 5 eftersom de, båda talen slutar på 5 så det borde finnas en femma här. 5 fem gånger 11, elva. ja 11 tabell är inte så svår egentligen. 5 gånger 11 är 55. Sen vilket tal gånger 5 ska bli 85? Ja det får jag ha en miniräknare till tror jag. Men det visar sig att 85 delat på 5 är lika med 17. 17 gånger 11 är 187 så nu har jag löst den här uppgiften också.